Ja, välkomna allesammans hit till julkalendern 2011 i sosse.tv. Och säga god morgon, god middag, god kväll. För vi vet ju inte riktigt när ni lyssnar på det eller tittar på det här programmet. Vi som sitter här och delar ut lite julklappar, det är Nisse. Och så är det Raffe, nu är den höga sidan. Idag så tänkte vi skulle dela ut en julklapp till någon som är lite speciell, va? Ja, en riksdagsman. En riksdagsman, jag tackar jag. Som kommer från Sverigedemokraterna. Oj, kan det vara Jimmy Åkesson? Ja, det är Jimmy Åkesson. Oj, oj, oj. Vad får Jimmy Åkesson den här julklappen för? Jimmy Åkesson har väldigt svårt att skilja på Sverige och världen. Jag tror ofta att all svensk kommer från Sverige. Därför tyckte vi att han borde lära sig lite om historien. Är det historiska vaggan vi pratar om då? Grunden för allting? Civilisationens vagga. Civilisationens vagga. Vad är det då som Jimmy Åkesson får? Jimmy Åkesson får en bibel. Jimmy Åkesson, du får en bibel utav oss i sosse.tv så kan du lära dig lite vett och ja, kanske lite reson. God jul Jimmy Åkesson önskar vi i sosse.tv.